Jag kände allt och inget samtidigt. Mest alltså, förtvivlan och panik. Så här berättar Linnea Lundqvist om första gången hon såg sin lägenhet som hon hyrt ut i andra hand i 3 månader. Den nyrenoverade tvåan ligger i Västerås och till en början var allt bra. Hyrorna kom in som de skulle och allt flöt på. Men sen började problemen. Hyrorna blev sena med olika ursäkter. Så då bestämde jag mig för att även om pengarna skulle komma in så ville jag se upp den här tjejen. Då uppdagades att hon hade haft både sambo och barn i bostaden. Trots att godkännande från Linnea och föreningen saknades. Linnea berättar att hon har varit i kontakt med flera myndigheter som Kronofogden, polisen och socialen. Det har resulterat i polisanmälan och flera orosanmälningar. Men hon säger att hon inte får någon respons. De ansåg att läget inte var tillräckligt kritiskt och att lägenheten bara ansågs som stökig. Det som kommer hända nu för Linnea Lundqvist del är att lägenheten behöver saneras, städas och renoveras. Något hon kommer behöva betala själv. Nu i efterhand är det alltid lätt att vara efterklok. Ta kreditupplysning ur brottsregistret. Jag vill lära mig den hårda vägen och jag hoppas att ingen behöver göra detsamma.